min business. Yes, I, det är generalen på en one-dot-produktion. En liten text som en växt. 12 timmar mörk och sen 12 timmar gills, ja. 12 timmar mörk. Låt mig berätta en story om en snubbe som jag känner. Han har gröna, gröna fingrar för ser alla mina vänner. Den gröna, sköna örten där i spliffarna vi tänder. Det är kvalitet och kvantitet i träden som vi berättar. Kalle, han får Kalle, jag sprang på han häromdagen. Han var så glad, han var på topp, han hade vi bannades barn. Halv kilo skördat, kurerat och klar. Träffades på stan och vet ni vad han sa? 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Då går Ganja till Brunnel i källaren i mitt hus. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Sju veckor senare, då vet ni vad som ljus. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Då går Ganja till Brunnel i källaren i mitt hus. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Och senare då vet ni vad som ljus. Jag ger dem 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Avlande kurs är att slagna för ge bevis. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Han sa såhär. Jag röker cannabis när jag mår bra, när jag mår piss. Ullaris pris, en kompis, ingen kompromiss. Jag röker cannabis, se det syns i mitt piss. Fråga kommissarien, kompis, ingen kompromiss. Jag älskar cannabis, bara kärlek, ingen diss. Att jag skulle sluta, kompis, ingen risk. Jag odlar cannabis, det är min business. Högsta kvalitet, kompis, ingen kompromiss. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Då går Ganja till Brunnel i källaren i mitt hus. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Veckor senare, då vet ni vad som bjuds. Jag ger dem 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Babylon de Cruz, påslagna för ljudbevis. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Han sa så här. Hon är stugarnas drottning, hon är örtornas ört. Tänk så många män och kvinnor hon förfört. Rätt ört, rätt ört. Kolar mina nerver på stört. Rätt ört, rätt ört. Gör mig lugn och fin som en mört. Källarens drottning, örtornas ört. Tänk så många män och kvinnor hon förfört. Rätt ört, rätt ört. Att den förbjuds är rent stört. Rätt ört, rätt ört. Babylon de Cruz, nu har vi kört. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Ganja jag i Brunnel i källaren i mitt hus. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. 7 veckor senare då vet ni vad som bjuds. Jag ger dem 12 timmar mörk och 12 timmar ljus. Babylon de Cruz är oss slagna för ljus. 12 timmar mörk och sen 12 timmar ljus. Ja, det är för mycket alltså.